Herr talman! Det är trevligt att vara tillbaka. Även om jag får erkänna att varje gång som jag lämnar min dotter på förskolan så längtar jag lite. Till de där dagarna av babysim och Nalle Pu och Rissnekyrkans öppna förskola. När man får ägna sig åt det där lilla samtidigt som tankarna växer till att handla om det där stora. Inte sådana saker som en sån här debatt borde handla om. Inte vilken rubrik vi vill ha, utan vilken framtid vi vill ha. Inte vilka opinionsresultat vi ska nå, utan vilken värld vi vill bygga. Inte vad någon annan borde göra, utan vad vi kan göra nu. Jag skulle vilja prata om ett löfte. Ett löfte som världens politiker gett till min dotter och alla andra barn. Vi har lovat att möta klimathotet. Att bromsa den globala uppvärmningen. Men trots det åker alldeles för många runt på toppmöten för att göra ingenting, lova ingenting och sen komma hem och skylla misslyckandet på något annat. Därför rusar nu världen på mot en global uppvärmning på 4 grader. Det skulle resultera i klimatförändringar med helt oöverskådliga konsekvenser av mänskligt lidande. I svält, extrem hetta, torka, sjukdomsspridning, krig och konflikter, miljontals människor på flykt och allt det innan min dotter ens nått pensionsålder. Så ser ett sviket löfte ut. Nyligen presenterade Alliansen sin klimatpolitik. Man kallar den för färdplan 2050. Med den färdplanen kommer Sverige fortfarande om 40 år släppa ut upp mot 30 miljoner ton växthusgas årligen. Det är ingen färdplan 2050. Det är en färdplan 4 grader. Herr talman, det vi kallar vårt samhälle, det är summan av alla de små beslut, alla de små handlingar som människor gör varje dag. Och människor som tror på framtiden, tror på sig själva och tror på varandra, ja, det är då man startar företag eller utbildar sig och hjälper sin medmänniska. Därför finns det bara ett sätt att bygga ett samhälle, och det är att bygga det för alla. Ett samhälle som bara är för några upphör till slut alls att vara ett samhälle. För när människan ger upp däremot, det är då vi håller tyst. Eller håller med den som pekar finger. Skyller så lätt den egna motgången på någon annan. På stockholmarna eller på lantisarna. På invandrarna eller på svennarna. Ett sådant samhälle där framtidstron byts mot fingerpekande står inte rustat för att möta de utmaningar vi har framför oss. Därför måste vi fråga oss, vilken framtidstro känner den förälder som källsorterar, tar bussen, köper ekologiskt och sen kommer hem och slår på tv:n och hör någon politiker från något toppmöte säga klimatansvar, det får någon annan ta. Vilken framtidstro känner den som i dagarna varslats från sitt jobb? Den som ställer sig i bostadskön bara för att upptäcka att man fått könummer 360 000. Det där barnet som sitter längst bak i klassrummet och inte hinns med. Varje år lämnar 12 000 barn den svenska skolan utan att ha fått med sig det man behöver för att gå vidare till gymnasiet. Det handlar om barn som halkar efter, som sluter sig och blir tysta. Eller som stör de andra på lektionerna. Det är så det brukar låta i klassrummet när barn ger upp framtidstron. Man räknar med att en enda ung person som inte får en ärlig chans i skolan har en samhällskostnad på uppemot 15 miljoner kronor. 15 miljoner kronor för ett enda barn. 12 000 barn varje år. Det är en matematik i uppgivenhet och havererad samhällsekonomi som ingen ansvarsfull politiker borde kunna blunda för. Ändå skär Alliansen nu i skolan.
Nästa år skär man i anslaget till gymnasieskolan motsvarande lönekostnaden för flera tusen gymnasielärare. För 7% av landets gymnasielärare, en handfull lärare på en normalstor gymnasieskola. När man ska chocksänka bolagsskatten så är det barnen som får betala. Man säger att man ska klara det här utan att det påverkar undervisningen. Att man kan effektivisera skolan utan att dra ner på lärare. Jag har hört det där förut. Jag fanns själv i skolan under 1990-talets nedskärningsår. Jag såg vad effektivisering betydde. Jag såg vad det innebar när fritidsgrupperna växte, när kuratorn fick gå, när allt färre vuxna syntes i korridorerna och klasserna blev större. Och låt mig säga det, det blev inte effektivare. Det enda som hände var att allt fler uppgifter lades på allt mer stressade lärare och till slut fick lärarna vara allt annat än lärare. Nu är jag själv lärare och jag har själv sett vad det inneburit när Alliansen gett Jan Björklunds experimentlusta fri lejd i svensk skola. Skolan har blivit föremål för ett regn av slarvigt genomförda och underfinansierade reformer. Innan en reform ens blivit verklighet så har man redan hunnit hålla presskonferens på utbildningsdepartementet om att reformera reformen. Men det har inte hjälpt. Skolresultaten har fortsatt att sjunka. För i slutändan så har alla de fina orden inneburit att lärare fått ägna mer tid åt att fylla i papper och mindre tid åt att vara med sina elever. Sverige behöver en ny skolpolitik. En skolpolitik som litar till lärarna. En skolpolitik där vi satsar på skolan. Där vi satsar på att varje elev ska få tid med sin lärare. En som inte handlar om nya storslagna reformer. Inte en som har rivit upp allt det som nu har gjorts. Utan om tillit och resurser. Ni har hört mig tala tidigare om vikten av höjda lärarlöner. Om att lärare ska värderas för sitt jobb. Få möjlighet att utvecklas i sitt yrke. I veckan har jag presenterat en ny del i Miljöpartiets skolpolitik. Om att alla lärare ska få tid med sina elever. Vi vill återanställa dem som gör mötet mellan lärare och elev så bra. Vi vill bygga upp det som är viktigt för att särskilt de barn som håller på att halka efter. Elevhälsan, skolbiblioteket, fritidshemmet. Och vi vill befria lärarna från onödiga pappersuppgifter. För inget papper i världen kan vara viktigare än lärarens möte med eleven. Sverige behöver en skolminister som litar till lärarnas kompetens. Inte en skolminister som tror sig vara bättre lärare än lärarna själva. Och inte kan hålla sig från att berätta för lärarna var man ska stå i klassrummet. Eller när man bör använda padda och när man ska använda svart tavla. Det där barnet som räcker upp handen längst bak i klassrummet. Han behöver den tid. Låt oss ge honom all den tid han behöver. Herr talman. Det mesta är ännu ogjort. Jag vet att vi kan möta de utmaningar Sverige står inför. Vi kan satsa på framtiden. Vi vill bygga ett Sverige där varje barn får en ärlig chans i skolan. Där det inte spelar någon roll om man är född i Stockholm eller i Göinge skogsbygder. I innerstan eller i Rissne. Där min dotter får samma chans som de killar hon växer upp med. Och samma lön när hon tar sitt första jobb. Där vi hedrar löftet vi gett våra barn. Möter klimathotet. Lämnar jakten på mer bakom oss. För ett samhälle där vi istället tar hand om varandra. Varken sliter människa eller miljö. Där vi istället skapar nya jobb i gröna industrier och växande företag. I att rusta upp miljonprogrammets bostadsområde, lägga räls, bygga ut kollektivtrafiken, börja tillverka våra bilbränslen själva. I att odla maten till våra skolor och äldreboenden på den svenska landsbygden. I att se till att alla människor får möjlighet till jobb och framtidstro. Det mesta är ännu ogjort. Därför känner jag framtidstro. Därför tror jag på en politik som bygger på en vision. En idé om vart vi ska. Fredrik Reinfeldt har varnat för visioner. Jag vill varna för en regering utan vision. För som alla som läst Nalle Puh vet. Har man ingen aning om vart man ska så är det lätt att man går vilse.
Tack. Replik, statsministern. Herr talman, håller man tal som Gustav Fridolin just gjorde så bygger man förväntningar. Jag tror inte han missar någonting. Alla ska få mer av allting. Nu kan jag avslöja att Gustav Fridolin är inte bara lärare, han är också riksdagsledamot och ibland är han också språkrör för Miljöpartiet. Och då har vi en roll i den här riksdagen där vi ska motsvara våra väljare och försöka söka politisk makt som är att svara på frågan hur ska du nu åstadkomma allting du nu har antytt och lovat svenska folket. Då kan jag berätta att vi har 8 partier i den här riksdagen, inget parti är större än 30%. För att kunna möta alla de behov och alla de förväntningar som finns så måste vi formera majoriteter. När jag ställs till svar så ställs jag till svar som regeringschef för en regering som består av 4 partier. Tillsammans samlar vi drygt 49% av väljarna bakom oss i Sverige. Nu har den person som aspirerar på att bli regeringschef om vi förlorar makten i en intervju i Ekot börjat berätta vad som ska ske om vi får en annan regering. Märkligt nog nämnde han ingenting av det Gustav Fridolin nu har nämnt. Ingenting. Jag har istället punktat det som han sa de nu ska göra om de får makt och inflytande. Följande saker utlovades. Vi ska fördubbla arbetsgivaravgiften för att anställa unga under 26. Vi ska fördubbla restaurangmomsen i Sverige. Vi ska ta bort lagen om valfrihetssystem som i realiteten låter kommunalråd bestämma istället för medborgarna. Vi ska avskaffa den särskilda del av RUT som handlar om läxhjälp. Och vi ska höja skatten på inkomster över 60 000 kronor i månaden. Det blir regeringspolitik om Socialdemokraterna kommer till makten. Gustav Fridolin ska se till att detta blir möjligt. Nu vill jag höra med Fridolin. Kan vi bocka i alla 5 här? Eller bara 3? Eller bara 1? Och kan Gustav Fridolin förklara varför ingenting av det du nämnde i talet nämndes i Ekointervjun av Stefan Löfven? Replik, Gustav Fridolin. Det finns nog ett antal, herr talman, politiska tv-program som söker programledare efter valet. Jag tror vi precis såg en ansökningshandling. Jag tycker det är roligt att Fredrik Reinfeldt väljer att använda sin replik till att understryka varför Miljöpartiet behövs. Det var inte så länge sedan som jag hörde både Moderaterna och partier på andra kanten berätta att de ska bli de nya miljöpartierna. Då är det rätt skönt att vara med i originalet. När den tillfälliga vinden vänder och strategerna börjar tala om någonting annat så hör vi annat i anförandena här. Men behovet av klimatansvar kvarstår. Behovet av att ta ansvar för framtiden kvarstår. Att göra investeringar i klimat och skola kvarstår. Det var därför det jag ägnade mitt anförande åt. Det finns 2 sätt att göra repliker i en sån här debatt. Det ena sättet är att lyssna på det som någon säger och sen gå upp och ställa en fråga om det. Jag hade bestämt mig för att ställa en fråga om Fredrik Reinfeldts klimatpolitik och försökte hitta någonting i hans anförande som handlade om det. Tyvärr kom det ingenting så att jag fick ställa en fråga jag tänkte ut innan. Fredrik Reinfeldt hade gjort en hel pappa för att tänka sig att han inte skulle lyssna på vad jag hade att säga och sen gå upp och ställa en fråga om sitt pappa. Fredrik Reinfeldt vet att vi har lagt ett budgetförslag som är fullt finansierat. Där vi finansierar en utbyggd ROT till att också gälla de som bor i hyreshus. I snabba tåg som binder ihop Sverige och bättre kollektivtrafik i städerna och mellan städerna. Och i att göra stora satsningar på skola och småföretagande. Ja, berätta gärna om den finansieringen, om det var det Fredrik Reinfeldt undrade. Tack. Replik, statsministern. Herr talman. Det är faktiskt så att vi har 4 stycken regeringspartier. Alla de tycker inte helt likadant. Moderaterna har uppfattningar om vad vi skulle vilja göra för framtiden. Vi är beredda att säga det till väljarna. Men ni som följer debatten märker att de vill att jag ska svara på regeringens politik. Det vi har gjort gemensamt. Och ta ansvar för det. Ta ansvar för Fredrik Reinfeldt. Det är en väldigt viktig och ofta frekvent förekommande rad i de här debatterna. Det är fullkomligt naturligt. Gustav Fridolins parti samlar 7% av Sveriges väljare. Han försöker nu framställa det som att de ensamt skulle bära regeringsmakten. Jag kan berätta att det är föga
troligt. Alltså måste Gustav Fridolin svara på det som är allas vår vardag när vi är här som riksdagsledamöter och som partiledare. Vad är det vi ska göra tillsammans med andra? Den person ni har satsat på som regeringschef har nu angivit sina fem första tydliga punkter. Jag svarade, kan den kontrollera i protokollet, på Gustav Fridolins fråga om klimatet. Svara nu på min fråga. Är det en bock, tre bock eller håller ni med om alla fem? Tack. Replik, slutreplik, Gustav Fridolin. Tack, herr talman. Jag och statsministern var ju ganska intresserad av mitt CV. Till det CV:et så ingår att jag har suttit och budgetförhandlat med den socialdemokratiska regeringen. Vi la tillsammans med Socialdemokraterna fram 16 budgetar och jag var del av en del av de förhandlingarna och är nöjd och stolt över det som vi då åstadkom. Givetvis så kommer efter nästa val förhandlingar att tas vid och alla som ser att vi har ett behov av att bygga om Sverige för en ny tid i att rusta klimatet och skolan kommer jag vara beredd att förhandla med. Det finns ett begrepp som heter projicering. Fredrik Reinfeldt har ibland lite problem med att samla majoritet. Han gjorde inte det i förra valet. Det har blivit tuffare i opinionsmätningarna. Och nu ställer han frågor till oppositionen om hur de ska lyckas samla majoritet i nästa val. Det kommer vi göra genom att gå ut och berätta om vår politik, få människors hjärtan att klappa för den, engagera människor i att se till att vi behöver bygga om det här landet för en ny tid. Tack, Jan Björklund. Replik. Jag ska som sagt återkomma till utbildningsfrågorna i mitt anförande, men jag vill tala med det som Gustav Fridolin inledde med, nämligen klimatet. Låt oss förflytta oss några månader tillbaka i tiden, till augusti, till Köln i Tyskland. Trumpeterna ljöd, flaggorna fladdrade i vinden. Det var ett nytt kraftverk som invigdes, ett totalt nybyggt kraftverk. Det var ett kolkraftverk, brunkol. Det producerar 2000 megawatt, det är mycket. Det är den el som behövs för att försörja 2-3,5 miljoner hushåll. Det här kraftverket är nu en del i den tyska kärnkraftsavvecklingen. Den kärnkraftsavveckling som Gustav Fridolin på DN Debatt här i tidigare eller under förra året skrev att det är en förebild för Sverige. Gustav Fridolin nämner ju inte den här kolkraftverksutbyggnaden som sker. Han pratar om vindkraft och solenergi och annat som vi alla är för. Det är bara det att tyskarna säger att det där räcker inte, de förnybara energikällorna räcker inte. Och låt mig säga, det här är bara ett av de kolkraftverk som nu invigs. I Tyskland så är partierna överens. Och möjligen kan Fridolin skylla på de borgerliga regeringen i Tyskland, men då kan säga att Die Grüne är också överens, de gröna. Att den här kolkraftsutbyggnaden behövs om man ska lägga ner kärnkraften. Om man tänker bygga ut, inte det här var ett kraftverk som ger 2000 megawatt. Man ska bygga ut 10 000 megawatt kolkraft nu fram till 2020. Det är mer än vad som behövs för att försörja alla Sveriges hushåll med elektricitet. Sån enorm är kolkraftverk. Och det är bara utbyggnaden, sen har de ju mycket kolkraft sen innan också. Berätta, Gustav Fridolin, när du skriver din artikel om att Tyskland ska vara en förebild. Varför nämner du inte detta? Är det detta du menar? Ska vi ersätta kärnkraften med kolkraft, olja, kol och gas? Den tyska energipolitiken riskerar att bli katastrofal för klimatambitionerna. Varför nämner du inte det? Replik, Gustav Fridolin. Herr talman, jag har givetvis inga anmärkningar på Jan Björklunds medarbetare. Men hade jag varit Jan Björklund så hade jag nog bett honom om att göra en lite bättre artikelsökning. Hade man gjort det så hade man hittat ganska många artiklar både av mig och av andra miljöpartister som oroas av den tyska utbyggnaden av kolkraft. Tillsammans med våra gröna partivänner i Tyskland så har vi försökt stoppa många av de kolkraftverk som byggs ut i Tyskland. Vi har försökt göra det och vi har blivit engagerade i det ganska mycket därför att en av de företag som byggt kolkraftverk är det statligt ägda Vattenfall. Det företag som alliansregeringen nu har ansvar för. Låt mig återkomma till det, herr talman. Tyskland har slagit in på modig väg. Man säger att man vill bygga ett förnybart energisystem.
Man vill ta vidare de siffror som tysk utveckling har haft. Till 2010 hade man minskat utsläppen av växthusgaser med nästan 25%. Sverige redovisar att vi hade minskat våra med 9%. Vi skulle kunna slå in på den vägen i Sverige. Vi har internationellt sett mycket goda förutsättningar att bygga ett helt förnybart energisystem. Förutsättningar för energieffektivisering som jag återkommit till i den här debatten, inte minst i miljonprogrammets bostäder. Förutsättningar att bygga ut det förnybara. Om man tittar på de utredningar som är lagda, både till den tidigare regeringen och till nuvarande alliansregeringen, så ser man att Sverige skulle kunna klara att bygga ett förnybart energisystem och bli ett föredöme, ett sånt där land som det skrivs debattartiklar om i andra länder. Herr talman, jag nämnde ju Vattenfall. Och med tanke på Jan Björklunds fråga och höga tonläge så vill jag ställa en fråga till Jan Björklund och alliansregeringen. Kan Jan Björklund garantera att alliansen som förvaltar ägandet av Vattenfall kommer att se till att Vattenfall inte deltar i uppförandet av några nya kolkraftverk i Tyskland eller annorstädes? Replik, Jan Björklund. Herr talman, jag har stor förståelse för att Gustav Fridolin till varje pris vill tala om något annat än det jag tog upp. Jag har stor förståelse för det. Det spelar naturligtvis ingen roll för klimatet vem som äger kraftverken i Tyskland. Sen kan vi diskutera ägarpolitik och Vattenfall i ett annat sammanhang. Men nu talar vi om klimatet. Ja. Och utsläppen. Och de ökar kraftigt på grund av den politik som du vill kopiera i Sverige. Och då är det så att i Tyskland så är kärnkraften bara 20% av elförsörjningen. I Sverige är ju kärnkraften nästan 50, mellan 40 och 50%. Och ni vill avveckla den precis lika fort som man nu gör i Tyskland. Och i Tyskland så leder den ut till katastrofala utsläpp. Och det säger ju han. Var i Tyskland förra veckan och talade med både experter och politiker. De säger, jo, men vi ökar medvetet detta för att vi avskyr kärnkraften mer än koldioxidutsläppen. De säger det på allvar. Ja, men det så låter ju aldrig Fridolin. Men det är ju sanningen. Du avskyr koldioxidutsläpp, det gör vi alla. Men du avskyr kärnkraft mer och därför kommer också din politik att leda till ökade koldioxidutsläpp i Sverige om du ska genomföra det. Tack. Ni vill väl, men ni är naiva. Slutreplik, Gustav Fridolin. Ja, herr talman. Jag är nog ganska naiv. För jag brukar nämligen tycka att, och tro att de ord man säger i den här kammaren också stämmer överens med den politik man för. Men när jag lyssnar på Jan Björklund så inser jag att det är en föreställning som jag nog lite får ge upp. Jan Björklund säger att han avskyr koldioxidutsläppen. Men han säger att det är ointressant att hans regering är med och bygger ut kolkraftverk i Tyskland. Han säger att det är ointressant vem det är som äger den där kolkraften. Jaha. Så man behöver inte längre ta ansvar för sina handlingar. Det är ett väldigt praktiskt sätt att regera. Snart får vi väl höra att det är ointressant vem som stiftar lagar och det är ointressant vem som lägger fram budgetförslag till riksdagen också. Med den synen så kanske man ska fundera på hur man vill regera framöver. Jag tycker det är intressant att ni är regering. Jag tycker det är intressant att ni bör ta ansvar för de beslut ni fattar. Och ett av de besluten har varit att låta Vattenfall bygga kolkraftverk i Tyskland. Annie Lööf, replik. Herr talman, i somras så skrev Gustav Fridolin tillsammans med partikamraten Tina Ehn en ovanligt ärlig bekännelse på DN Debatt. Såklart så kritiserade man ju regeringen, men man konstaterade samtidigt i ett citat att även vi har allt för ensidigt utgått från stadens verklighet när vi formulerat vår politik. Hoppsan. Det var ganska oväntad omprövning från Miljöpartiets sida. Och jag som brinner för landsbygdens villkor kände ju faktiskt en stor glädje att det är fler som driver på den utvecklingen. Men glädjen blev ju mycket, mycket kortvarig. Och det påminner mig lite om uttrycket att ha ett minne som en guldfisk. För under sommaren så snurrade man ett varv och sen presenterade man en budgetmotion som innehöll allt annat än den stora omprövning som skedde på DN Debatt. Där presenterade Miljöpartiet en lastbilsskatt riktat mot landsbygdsföretagande och åkeriföretagare. Man presenterade en höjd bensinskatt, gödselskatt, det vill säga 300 miljoner i påslag för Sveriges bönder, en flygskatt. Och alla de här skatterna
omfattar 50 miljarder på 4 år. 50 miljarder. Och fakturan skickas till människor som bor på landsbygden. Bensinen blir 70 öre dyrare. Det är ju såklart inget problem för de som bor i Vasastan, men stora problem för de som ska köra ungarna 1 mil till fotbollsträningen eller har 4 mil till närmsta mataffär. Och det är många med mig som vet att järnvägen går inte till varje mataffär, den går inte till varje industri och inte till varje hem. Därför är det viktigt att också se till att inte beskatta avstånd, utan i så fall utsläpp. Jag har svårt att se att Miljöpartiets budgetmotion var någonting annat än just stadens perspektiv. Var det bara fina ord på papper någon månad innan? Eller hur kan en levande landsbygd bli till när man gör en skattesmäll på 50 miljarder och fakturan skickas till landsbygdsbefolkningen? Tack. Replik, Gustav Fridolin. Tack, herr talman, och mycket stort tack för frågan. Det där var en viktig debattartikel både för Tina Ehn och mig och för Miljöpartiet. Det var en redogörelse för den politik som gällt i Sverige under lång tid. Som gällt under den tid som vi samarbetade med Socialdemokraterna. Och som gällt under alliansregering. Där vi sett att klyftan mellan stad och land har vidgats. Att de regionala och sociala klyftorna, som Maud Olofsson så klokt sa, har vidgats i Sverige. Klyftan mellan innerstad och förort och mellan storstad och landsbygd. Vi kunde se att de stora reformerna som gjorts på senare år, stora skattesänkningarna, försämringarna i trygghetssystemen, ensidigt har gynnat storstadsregionerna. Det har varit en del av de förslagen vi varit för, andra har vi varit kritiska till. Men sammantaget så har effekten blivit att det blivit svårare att bo på svensk landsbygd. Människor fått ge upp bygder som man älskar. Och därför föreslår vi 3 saker, 3 viktiga saker, för att ingen någonsin ska behöva ge upp en bygd man älskar, utan fler ska kunna få möjligheten att flytta dit man vill. Det ena var jobb på svensk landsbygd. Sänkt arbetsgivaravgift för småföretag, satsningar som gör att det blir lättare för en lantbrukare att sälja sin mat till den lokala skolan eller tillverka biogas och bilbränslen av gödslet. Det andra, det var bildning och kultur. Stoppa regeringens nedskärning på de små högskolorna. Stoppa nedläggningarna av små byskolor och folkbibliotek. Och det tredje, det var att bryta oljeberoendet. För det går inte längre att skrämmas med att det är Miljöpartiet som är ansvariga för bensinpriserna. Jag har inte varit med och påverkat dem på många år. Alliansregeringen har höjt dem mer än vad vi gjorde med sina skattepåslag. Och den stora förändringen beror på de globala oljepriserna. Ska man kunna leva på svensk landsbygd i framtiden där man behöver bilen, så måste vi bryta beroendet av olja. Börja tillverka våra bränslen själva och bygga ut alternativen. Replik, Annie Lööf. Talman, ja, sedan Miljöpartiet var stödparti och stödhjul till Socialdemokraterna så har ju mycket hänt för att förbättra livsvillkoren på landsbygden. Bland annat har vi nästan fördubblat anslagen till enskilda vägar, och det vet jag betyder mycket för de som bor i min hemby Maramö. Vi har fördubblat stödet till kommersiell service, det vill säga stödet för att kunna ha kvar bensinmacken eller mataffären. Dessutom så har vi gjort stora satsningar på det gröna och förnybara, vilket är en nyckel där landsbygden är just nyckeln till den gröna omställningen. Men min fråga kvarstår. Vi behöver göra mycket för landsbygden, och jag har så svårt att förstå varför receptet, Gustav Fridolin, för en levande landsbygd ska vara straffbeskattning på 50 miljarder. 50 miljarder. Lastbilsskatt med en precision just på landsbygdens åkeriföretag. Flygskatt, gödselskatt riktat mot de svenska bönderna samt en kraftigt höjd bensinskatt. Förklara, Gustav Fridolin, hur 50 miljarder kan bidra till en levande landsbygd. Slutreplik, Gustav Fridolin. Tack, herr talman. Ja, jag hade varit väldigt glad om det var som centerledaren sa. Att det faktiskt blivit enklare att bo var man vill och önskar i Sverige. Men det är inte den upplevelse man har när man bor på den svenska landsbygden. När man ser den offentliga servicen läggas ner. När man ser hur telenäten ska tas bort. När man ser hur det blir längre till posten. När man ser hur byskolan och folkbiblioteket försvinner.
när man ser att man måste flytta för att få en högre utbildning för att regeringen skär ner på studieplatserna på de regionala högskolorna i landet. Då upplever man inte att det är lättare att bo kvar. Då måste många ge upp bygden man älskar. Ska man kunna bo på landsbygden i framtiden, så precis som jag sa, då måste vi bryta oljeberoendet. Och för att göra det måste vi börja tillverka mer alternativa bränslen i Sverige. LRF har lagt många bra förslag för att kunna öka utbyggnaden av biogas. Vi har dem i vår budgetmotion, Alliansen har dem inte. Vi måste öka andelen närproducerat som vi handlar upp. Se till att när skolor och äldreboenden handlar upp mat så gör man det från lokala näringslivet. Vi har sådana förslag, Alliansregeringen har det tyvärr inte. Tack. Replik, Jimmy Åkesson, SD. Jag läste en intervju med bland annat Gustav Fridolin här strax före nyår i Dagens Nyheter. Där sa han många saker, men bland annat så sa han följande. Genom att skylla arbetslöshet och sjunkande skolresultat på invandring helt utan stöd i statistiken så krattar man manegen för partier som vill sätta människa mot människa. Det är ansvarslöst. Det är jag, herr talman, fru talman. Hakar upp mig på i det här sammanhanget, det är ju det här med helt utan stöd i statistiken. Jag blir givetvis väldigt nyfiken på vad det är Gustav Fridolin har missat i det här sammanhanget. Jag skulle vilja läsa upp lite statistik och be om ursäkt för om det är tråkigt, men det är viktigt i det här sammanhanget. Titta på arbetslösheten, så har vi idag en arbetslöshet vad avser inrikesfödda på ungefär 5,5%, någonting sånt. Utrikesfödda generellt så ligger den kring 15-16%. När det gäller utomeuropeiska invandrare så ligger den kring 20-21%. Det är alltså en väsentlig skillnad. Det rimligen måste du då ha stöd i statistiken och säga att viss del åtminstone av den här problematiken beror på en för stor invandring. När vi tittar på skolresultaten. Statistiken från 2011 vad gäller då behörighet till gymnasiet efter årskurs 9. Inrikesfödda ligger det på ungefär 90%. Tittar vi på de som är födda inom EU så ligger den kring 69-70%. När vi kommer till de som är födda utanför EU-området så är behörigheten till gymnasiet 44%. En väsentlig skillnad mellan infödda i Sverige och de som har fötts i en annan del av det. Så jag frågar, fru talman, vem är det egentligen som påstår sånt som är helt utan stöd i statistiken? Tack för det. Då går ordet till Gustav Fridolin, varsågod. Fru talman, tack för frågan, Jimmy Åkesson. Det är så, och det har jag inte förnekat, och jag tackar för möjligheten att tydliggöra det, att vi har en strukturell diskriminering på den svenska arbetsmarknaden. Man kan till exempel se hur mycket svårare någon som är utlandsfödd och har en längre, högre utbildning har att få jobb jämfört med någon som är svenskfödd. När man räknar på det så brukar man räkna med att utan diskrimineringen så hade ungefär 50 000 till utlandsfödda haft jobb. Det är kostnaden vi betalar som samhälle och som dessa 50 000 människor betalar för den strukturella diskrimineringen. Vi har ju ganska många förslag för att bryta den strukturella diskrimineringen och ge fler vägar till arbete för människor som kommit till Sverige från andra länder. Jag har faktiskt inte hört några förslag från Sverigedemokraterna för att man ska bryta diskrimineringen, men jag skulle tycka det var jätteintressant om Jimmy Åkesson ville redovisa något sådant förslag i sin replik. Det som, fru talman, Åsa Romson och jag tog upp i den intervju som Jimmy Åkesson hänvisar till, det är att vi upplevt att allt oftare, inte minst när Alliansen pressas på samhällsproblem, så förvandlas de här samhällsproblemen till att bli en integrationsfråga. Vi tycker att det är viktigt att vi pratar om integrationspolitik. Att vi pratar om hur vi till exempel bryter diskrimineringen, precis som jag gjorde. Men vi tycker att det blir märkligt när hela arbetslöshetsdebatten eller skoldebatten kommer att handla om att det kommer människor från andra länder. Om man tittar på de som lämnar nionde klass i Sverige och har kommit till svensk skola efter 7-årsåldern, som utbildningsministern hänvisar till ganska ofta i intervjuer, så ser man att det är 5 000 individer.
För de 5 000 måste vi ha en bra skola så att de får de bästa möjligheterna. Tack. Men deras påverkan på statistiken när 100 000 årligen lämnar skolan är, som alla förstår, relativt begränsad. Tack för det. Jimmy Åkesson, varsågod. Fru talman, när man pratar om till exempel skolresultat och Gustav Fridolin säger att man låter invandringsfrågan prägla hela den debatten, så är det ju inte sant för det första. Men man kan ju heller inte bortse från det. Man kan inte bortse från att den här regeringen och även tidigare regeringar för en politik som innebär att det kommer människor, unga barn till skolan. Många kan inte vare sig läsa eller skriva, kan inte språket, kräver naturligtvis enorma resurser. Och det säger sig självt att ju fler de blir, desto större blir de resurser som det kräver. Och eftersom vi inte har obegränsat med pengar så kommer det att gå ut över de övriga eleverna i skolan. Och därför så kan man inte bortse från det här i det här sammanhanget. Tvärtom, det är en oerhört betydelsefull del i det här. När det gäller den här förklaringen till att invandrare är arbetslösa i högre utsträckning, strukturell diskriminering. Jag trodde Miljöpartiet ville profilera sig som ett parti för Sveriges företagare. Men nu så beskyller man istället Sveriges företagare för att ägna sig åt diskriminering och vara själva anledningen till att vi har utanförskap och segregation i Sverige. Det tror jag inte ni vinner särskilt många företagare på faktiskt. Tack, slutreplik. Gustav Fridolin. Tack, fru talman. Tänk om det var så väl att det bara var företagarna och bland företagare som det fanns strukturell diskriminering. Jag är rädd att den finns i den offentliga sektorn också. Kanske till och med här i riksdagen. Kanske till och med på Miljöpartiets riksdagskansli. Eller Sverigedemokraternas riksdagskansli. Jag vet inte hur ni jobbar aktivt för att se till att de människor som du månar om i den här debatten faktiskt ska få en väg in på svensk arbetsmarknad. Fru talman, jag förstod ju tidigare att det möjligen retar några av mina kollegor i den här debatten att jag ibland hänvisar till det jag gjort som lärare och det jag gör som lärare på folkhögskola. Då kommer ni bli mer retade under den tid som jag får hålla det här förtroendeuppdraget. Jag vet mycket väl, Jimmy Åkesson, att det är en särskild utmaning när man möter en elev eller deltagare som kommer direkt från krig. Jag har själv gjort det många gånger. Jag vet vad det innebär. Men det vi påpekade, det var inte att vi inte ska göra särskilda insatser för dessa 5 000 i svensk skola. Utan att anledningen till att Sverige halkar efter de internationella bedömningarna av utbildningssystem, att vi har problem i svensk skola över hela linjen, inte kan läggas på dessa 5 000. Det är att skylla dåliga skolresultat på elevernas hårfärg. Och det kommer vi aldrig göra. Tiden är ute. Nästa replikskifte inleds av Jonas Sjöstedt. Varsågod. Tack, fru talman, och välkommen tillbaks, Gustav Fridolin. Det finns mycket av det som du sa i ditt inledningsanförande som jag håller med om. Jag tror att vägen ur krisen, det är de gröna investeringarnas väg. Det är det moderna sättet att möta en ekonomisk kris. Att satsa på moderna kommunikationer, renovera bostäder, satsa på grön energi till exempel. Jag är också enig väldigt mycket om det du säger om den svenska skolan. Men det finns ett område där jag tycker att ni i Miljöpartiet har gjort ett allvarligt misstag faktiskt. Och det handlar om er uppgörelse med regeringen om arbetskraftsinvandring. Vi börjar nu se resultaten av den uppgörelsen. Vi kan se hur det är på restaurangerna i Stockholm arbetar människor som kommer hit från andra länder väldigt många timmar till väldigt liten lön. Vi kan se hur man handlar med arbetserbjudanden. Man har stor skandal på McDonald's. Man har sålt dem för dyra pengar till människor som blir skuldsatta för att komma hit och arbeta. Att det har blivit så här, det beror på att ni tillsammans med regeringen har skapat ett system där all makt ligger hos arbetsgivarna. Och väldigt lite makt ligger hos löntagarna. Då får vi se det här. Inte bara i restaurangbranschen utan i skogsplantering i andra sektorer också. Och det här menar jag är ett stort misstag. Vi har lagt flera gånger förslag om hur man kan skärpa det här. Hur man kan komma ifrån de här problemen. Man kan göra erbjudandet om arbete legalt bindande så att man inte får ha lägre lön. Man kan ge amnesti åt den som berättar om missförhållanden som idag riskerar att skickas ut ur landet. Man kan uppdra åt Skatteverket att följa upp anställningar och se att man har betalat de skatter man ska göra och man kan skärpa sanktionerna.
Men nu undrar jag, är det inte dags för Miljöpartiet att se, man gör ju fel ibland. Man kan mena väl, men det kan bli fel. Att det här blir faktiskt helt tokigt. Det här gör att människor utnyttjas på ett väldigt brutalt, hänsynslöst sätt på den svenska arbetsmarknaden. Det här gav väldigt mycket vakt till oseriösa arbetsgivare och väldigt lite skydd för utsatta löntagare. Gustav Fridolin, varsågod. Tack för talman och tack Jonas Sjöstedt för frågan. Jag håller med väldigt mycket av det som Jonas Sjöstedt säger, men jag tycker att Jonas Sjöstedt missar en del av historieskrivningen. Hur såg det ut på svensk arbetsmarknad innan de här reformerna gjordes? Var det så att det inte kom människor från andra länder för att göra de jobb som Jonas Sjöstedt beskriver? Eller var det så att det skedde, att de här människorna var i en ännu mer utsatt situation? Att man fick arbeta utanför, helt utanför den ordinarie arbetsmarknaden. Att man fick arbeta och verka som papperslös, helt på nåder av arbetsgivaren. Det är en mer korrekt beskrivning av verkligheten. Reformen för arbetskraftsinvandring har dels inneburit att svenska företag kunnat växa genom att man kunnat hitta kompetent personal när sånt saknas i närområdet. Men det har också inneburit att delar av svensk arbetsmarknad som tidigare var dold, illegal, har blivit regulariserad. Och när den blir det har vi också möjlighet att ta tag i de stora problem som finns på den här arbetsmarknaden. Att göra någonting så att människor får en starkare situation, har möjlighet att våga påtala missförhållanden och inte behöva utnyttjas på det sätt som har beskrivits. OECD har utvärderat den svenska arbetskraftsinvandringen, konstaterat att den i huvudsak funkar bra men att vi har problem att ta tag i. Och det är precis de här problemen. Vi måste se till att vi har kontroller så att det avtal som den som kommer hit får håller både genom en kontroll innan och en kontroll efter. Vi måste göra sådana kontroller särskilt i de branscher där problemen är som störst. Vi måste se till att man kan utdöma sanktioner mot de arbetsgivare som hänsynslöst utnyttjar människor att jobba långa timmar och utan en god arbetsmiljö. Tack. Så kan vi bygga en bättre arbetskraftsinvandring till Sverige. Tack för det. Jonas Sjöstedt, varsågod. Tack fru talman. Först vill jag understryka att jag inte är emot arbetskraftsinvandring. Men jag är emot att människor utnyttjas hänsynslöst som det görs i det här systemet. Och det är ju faktiskt så att det Gustav Fridolin talar om, det är sånt som vi föreslår, men som inte fungerar i det system som ni är ansvariga för. Och då frågan, är det inte dags att ompröva det och säga att det här blev fel? Det här måste vi skärpa kontrollen över. Och svartarbetet finns ju kvar. De papperslösa finns ju kvar. Nu har man öppnat en väg till att utnyttja människor hänsynslöst på svensk arbetsmarknad. Och många av de som kommer hit, de kommer ju till yrken där det är hög arbetslöshet i Sverige. Restaurangbiträden, städare till exempel. Det är ju alldeles uppenbart att det sker. Därför att man ser chansen att utnyttja dem hårdare. Och det var väl inte riktigt det som var meningen med den här reformen. Gustav Fridolin, varsågod. Nej, herr talman. Den som jobbar i Sverige jobbar enligt svenska villkor och får lön enligt svensk kollektivavtalsmodell. Det är den svenska arbetsmarknadsmodellen och den ska vi värna. I den ingår att man har möjlighet till arbetskraftsinvandring. Jag är glad att höra Jonas Sjöstedt säga att man är för arbetskraftsinvandring. Det brukade inte låta så. Det innebär att vi nu har ett brett stöd för att det ska finnas möjlighet för människor att komma till Sverige och möjlighet för företag att hitta arbetskraft till dem. Arbete man behöver få utföra för att man ska kunna växa som företag. Det tycker jag är mycket bra. Men vi måste ha en arbetskraftsinvandring där människor inte utnyttjas hänsynslöst. Jonas Sjöstedt kan kalla det ett erkännande av att det finns problem med reformen. Jag kan kalla det ett erkännande att vi har problem på svensk arbetsmarknad. Det är en rimlig beskrivning. Men det är problem som vi haft länge och som vi nu på grund av den här reformen faktiskt kan ta tag i. Och jag hoppas att vi tillsammans med regeringen har möjlighet att lägga fram sådana förändringar av arbetskraftsinvandringen innan mandatperioden slut. Tack för det. Och därmed är replikskiftet i anledning av Gustav Fridolins anförande avslutat. Och vi går vidare i debatten och det är Jan Björklund som har ordet. Varsågod.